idag. Pizza? Men är ni galna eller jag har precis börjat deffa nu? Jag började idag. Du kan få testa min torsk och grönsaker hemma istället. Oh my god, det är precis. Alltså jag har verkligen försökt, jag har kämpat för att komma i form idag. Jag började i morse.